Hej! Finns det någon kristall som du direkt ogillar? Alltså en kristall som du känner jättestor motvilja mot. I så fall vilken? Just den frågan ställde jag på Facebook och Instagram för ett tag sedan. Och det var många som kommenterade. Och det var jätteroligt att läsa alla anledningar och alla stenar. Några av de stenar som flest verkade ha svårt för, det var pyrit och hematit och till min stora förvåning också rosenkvarts. Listan med stenar blev ganska lång, som till exempel zoisit med rubin, botroidalagat, röd jaspis, ökenros, onyx, turkos, förstenat trä, obsidian och ametist. Och gröna stenar och bearbetade stenar var också med på listan. Men de som hamnade på en jämn första plats, det var de här två, malakit och tigeröga. Det här är två av de stenar jag själv använder absolut mest, speciellt i kristallnät. Men det verkar vara många som inte håller med mig om det, och det kan finnas en anledning till att du ogillar en kristall. En av anledningarna, det kan ju såklart vara att du helt enkelt bara tycker att den är ovanligt ful, eller så påminner den dig om någonting som ger dig obehag. Men när du känner direkt olust eller motvilja för en kristall så brukar det finnas en djupare mening med det. Ofta känner man sig väldigt dragen till en kristall, och det brukar betyda att man är redo att jobba med någonting som ligger på kristallens energifrekvens. Känner du dig likgiltig för en kristall, alltså du känner varken bu eller bä, den säger dig inget särskilt, så brukar det oftast inte betyda någonting alls. Det finns ingenting hos den kristallens energifrekvens som du behöver just nu, och därför känner du ingenting för den. Men känner du dig äcklad och ryser av obehag, eller känner dig motvillig till en kristall, det kan vara ett tecken på att du har någonting som du inte vill se hos dig själv. Alltså den berör strängar inom dig som skapar ett obehag. Den öppnar upp dörrar inom dig som du kanske inte är redo att öppna ännu. Du kan förstås bara låta det vara så och undvika just den här stenen. Men om du börjar lägga märke till den, att den liksom allt oftare dyker upp överallt, så får du nog tänka om lite grann. För det är förmodligen ett tecken på att det är dags att ta itu med det där som du inte vill ta itu med. För att vänja sig vid en sten som du inte gillar så behöver du börja med att vänja dig vid att ha den i ditt energifält. Börja med att vänja dig vid stenens utseende kanske. Och vid energin genom att ha den i samma rum där du vistas mest kanske. Och så småningom så kan du flytta den närmare och närmare. Och efter ett tag så kanske du kan ha den i fickan. Och en dag kanske du är redo att sitta med den i handen så här. Och känna på den och titta på den. Och då kanske du rent av börjar gilla den och tycka att den är vacker. Och när det händer, då är du förmodligen redo att börja jobba med den. Alltså att börja jobba med vad det nu är du behöver ta itu med. Kom ihåg att det handlar om din personliga utveckling. Så bär den på dig, inte så här stor då, tills du känner dig klar med den. Och ha inte för bråttom, för det vinner du absolut ingenting på. Låt det ta sin tid. Ja.